åker vi här. Interlops, bottarna, Sofia, allihopa. Kolla uppåt. Hoppa nu. Kommer ni här. Hej pekor. Tjena, hej. Jens, Karin där nere. Lättrippe! Lättrippe! Andra side, bananen. Den heter inte bananen! Och så har vi farbror Patrik och farbror Jens. Välkomna! Tack! Farbror Ellen, farbror Emma. Vad heter det då? Ja. Vi slutar kalla bananen för bananer. Så jag hatar bananer. Hej då! Jag ska boka bananen igen! Fina vi, Jens. Kalla